Ja, Luleå fortsätter att grilla Brynäs här, Nordin. Ja. Och kommer Brynäs undan med det här. Och det är tennis från Nordin. Och pucken ligger framför mål och det är mål. Luleå har kvitterat. Det håller inte längre för Brynäs. Och det kan man nästan förstå. Efter så lång tid i numerärt underläge så sliter Luleå in kvitteringen. I de här lägena. Nieminen lägger tillbaka. Peisova från året ur ett mål. Tolos gör sitt andra mål. Nora Tolos på målskyttarsvis på rätt plats i rätt tillfälle. Spelar Luleå bra. Och Luleå ligger på för mera. Och är det inte så att Tolos är tremålsskytt? Det är det. Det blir 6-1.